Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for your power, for your anointing, for everyone that are here in the name of Jesus Christ, for everyone that following us in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for your blessings, your mercy over our life. Oh, thank you, Jesus. You touch our heart. You are with us in every moment. Whatever is happening, you are there. You look after us. And you have control over the situation. Yes, Lord. In the name of Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Are you blessed today? Amen. Ooh, hallelujah. I hope so. You're on the right place. Du är på rätt ställe. If you will be blessed. Om du vill bli välsignad. Hallelujah. You know, in John chapter 1 and verse 16 is written this. I Johannes kapitel 1 vers 16 så står det: From the fullness of his grace, i hans nådsfullhet, from the fullness, from his fullness, från hans fullhet. Think about that. Tänk på det. From the fullness of his grace. Ifrån fullheten av hans nåd. Not yours. Inte din. Or what you hope. Eller det du hoppas. But in his. Men i hans. Fullness. Fullhet. Of grace. Av nåd. We have all received one blessing after another. Så har vi alla tagit emot välsignelse efter välsignelse. Ooh. After his. Efter hans. Fullness. Fullhet. Hallelujah. It's not after your measure. Det är inte enligt ditt mått. Or the church measure. Eller kyrkans mått. What the church says. Vad kyrkan säger. Or some another says. Eller vad någon annan säger. It's according to his fullness. Det är enligt hans fullhet. The fullness of God. Fullheten i Gud. And his fullness. Och hans fullhet. Is all time overflowing. Den flödar alltid över. Yeah, that's what my Bible says. Det säger min bibel. That God, att Gud, he loves overflow. Han älskar överflöd. Of grace. Av nåd. Ooh, and mercy. Barmhärtighet. In our life. I våra liv. Are they not wonderful? Är det inte underbart? He don't look on you. Han ser inte på dig. What measure you had? Vad du mäter med. He says, han säger, after my measure, enligt mitt mått. Whew. That's the grace of God. Det är Guds nåd. That's the blessing. Det är välsignelse. And it's not only one blessing. Det är inte bara en välsignelse. It's blessing after one another. Det är välsignelse på välsignelse. The bless, when you get one blessing from God, när du får en välsignelse från Gud, the next one is waiting. Så väntar nästa på dig. The next one is waiting to hit you. Så väntar nästa på att slå till. They have line up. Och de står i kö. The blessings. Välsignelserna. They are line up. De står i kö. To bless you. För att välsigna dig. That's why, that's the measure of God. Det är Guds mått. You and me. You and me. Du och jag. We can bless sometimes. Vi kan välsigna. Sometimes. Ibland. Because our measure. Vårt mått. Are limited. Det är begränsat.
That's why we need to connect our measure. Så vi behöver koppla upp vårt mått with God. Till Gud. So we can be unlimited. Så att vi kan vara obegränsade. Unlimited. Obegränsade. Because he is unlimited. För han är obegränsad. It's no limit. Finns ingen gräns. Because he come not only with one blessing. Han kommer inte bara med en välsignelse. He come with one blessing after one another. Han kommer med välsignelse efter välsignelse. Again. Igen. And again. Och igen. And again. Och igen. He never stop. Han slutar aldrig. He come with a new blessings. Han kommer med nya välsignelser. All the time. Hela tiden. One blessing. En välsignelse. Another blessings. En till välsignelse. Another blessings. Och ännu en. In his grace. I sin nåd. Wow. So you cannot work it out. Så du kan inte förstå. You cannot work it out and do something for it. Du kan inte göra någonting åt det. It's only there. Det bara finns där. And he will give it to you. Och han vill ge det till dig. It's like the salvation. Det är som frälsningen. Is given to you. Det är givet åt dig. You cannot do anything to get it. Du kan inte göra någonting för att få det. You only need to receive it. Du behöver bara ta emot. Ooh. And it's the same with the blessings in your life. Och det är samma med välsignelserna i ditt liv. You need to receive it. Du behöver ta emot dem. Wow. Accept them. Acceptera dem. And receive them. Ta emot dem. It's not all time easy. Det är inte alltid lätt. Because we don't see them. För vi ser inte det. Or sometimes we think. Ibland tänker vi. This is normal. Är det här normalt? You know, when your Christian life. I ditt kristna liv. If your Christian life start to be normal. Om det börjar bli normalt. You will miss the blessings. Så missar du välsignelserna. Because you will not observe them. För du kommer inte att se dem. Ooh. But it's not that God have stopped to give you blessings. Men det är inte så att Gud har slutat att välsigna dig. It's only that you don't see it. Det är bara det att du ser inte det. You live in it. Du lever i det. It's like here in Scandinavian. Här i Skandinavien. We have a very healthy and good social system. Så har vi ett bra socialt system. And we are thankful for that. Och vi är tacksamma för det. And we can rely on that. Och vi kan lita på det. It's first when it's not working. Det är först när det inte fungerar. The newspaper is there and writing about it. Så det är då tidningarna skriver om det. But most of the time. Men mest av tiden. It works well. Så fungerar det bra. And no one say anything. Och ingen säger någonting. They are only thankful. Alla är bara tacksamma. Because it works. För det fungerar. And they get the help they need. Och de får hjälp som de behöver. They come to the hospital. De kommer till sjukhuset. And they get the help they need. Och de får hjälp. Wow. And it can be little the same. Och det kan vara lite samma sak. In our Christian daily walk with Jesus. I vår dagliga vandring med Jesus. We are so used to. Vi är så vana vid. That God is there. Att Gud finns där. We are so used to. Vi är så vana vid. That he bless us. Att han välsignar oss. So we stop to be thankful for it. Så vi slutar att vara tacksamma för det. We only live in it. Vi bara lever i det. And when it's not working. Och när det inte fungerar. We run to the pastor. Så springer vi till pastorn. And ask him. Och frågar honom. Why is not working? Varför funkar det inte?
And the pastor tried to help you. Och pastorn försöker hjälpa dig. And you think that there was not a good help. Och du tänker, det var ingen bra hjälp. I go to another church. Jag går till en annan kyrka. Maybe the pastor is better there. Kanske pastorn är bättre där. No. Nej. It's you and God. Det är du och Gud. It's you and God. Det är du och Gud. Something have come there. Det är någonting där. That you need to fix up with him. Som du behöver ordna upp med honom. That's why Paul says. Det är därför Paulus säger. He write to the Philippians. Han skriver till Filipperna. Come to him. Kom till honom. With all your prayer request. Med alla dina önskningar. In thanksgiving. Med tacksamhet. In thanksgiving. Med tacksamhet. Not only come there with your list. Kom inte bara med din lista. What you need. Med vad du behöver. No, you do it with thanksgiving. Nej, du ska göra det med tacksamhet. To what he have done already. För vad han har gjort redan. That you prepare your heart. Så att du förbereder ditt hjärta. To receive new blessings. Att ta emot nya välsignelser. Halleluja. Because to be thankful for what he have done. Att vara tacksam för vad han har gjort. That open up your heart for new blessings. Det öppnar upp ditt hjärta för nya välsignelser. Because when we forget what he have done. När vi glömmer det han har gjort. How can you open your heart for new blessings? Hur kan du öppna ditt hjärta för nya välsignelser? Don't start to be blind in your daily walk with Jesus. Börja inte vara blind när du går med Jesus. Open your heart. Öppna ditt hjärta. Show him your thankfulness. Och visa din tacksamhet. And you know, it's only you that can do that. Och det är bara du som kan göra det. No pastor can do that for you. Ingen pastor kan göra det åt dig. The pastor. Pastorn. Try to inspire you. Försöker inspirera dig. To walk with Jesus every day. Att gå med Jesus varje dag. Amen. And sometimes. Men ibland. The pastor need to be inspired too. Så behöver pastorn också bli inspirerad. Yes. Hallelujah. Sometimes they think he's an overman. Ibland så tror folk att pastorn är en överman. He can manage everything. Och han kan klara allt. He can do everything. Han kan allt. And he speak with God every day. Han pratar med Gud varje dag. So he knows everything. Så han vet allt. No. Many pastors. Mostly everyone is like you. De flesta pastorer är precis som du. have up and down in life. Livet går upp och ner. Halleluja. And they need blessings too. Och de behöver också välsignelser. Halleluja. So be thankful. Så var tacksam. For the pastor you have. För den pastorn som du har. It's okay if you're not thankful for me. Det är okej om du inte är tacksam för mig. But you can be little. Men du kan kanske vara lite. Sometimes. Tacksam. Ibland. Hallelujah. Because that's what I don't live on that. Jag lever inte på det. But it's easier for you to receive the blessings if you are thankful. Men det är lättare för dig att ta emot välsignelser om du är tacksam. Amen. Praise the Lord. Is the it's the same thing with forgiveness. Det är samma sak med förlåtelse. Are they changing the situation? Will they change the situation? Förändrar det situationen? Maybe not. Kanske inte. But you will feel well. Men du kommer att må bra. Because you forgive. När du förlåter. Wow. So when we are thankful, så vi är tacksamma, we will feel well. Och då så mår vi bra. Maybe the circumstances is not all time perfect. Kanske att omständigheterna inte alltid är perfekta. But if we continues to be thankful, men om vi fortsätter att vara tacksamma, so are the blessing waiting on you.
så väntar välsignelsen på dig. Halleluja. And in Psalm 86 and 15 say, Psaltaren 86, 15. But you, O Lord, are compassionate and gracious God, slow to anger, abounding in love and faithfulness. Men du, Herre, är en barmhärtig och nådig Gud, långmodig och stor i mildhet och trofasthet. Wow. That is God. Det är Gud. The God with no limits. Gud utan begränsningar. Because he love. Han älskar. When you come in circumstances. När du hamnar i olika situationer. That you cannot make it out. Som du inte kan klara av. But he will make the way for you. Men han gör en väg åt dig. Halleluja. Halleluja. Because his blessings, för hans välsignelser, is waiting on you. Väntar på dig. Every day you wake up. Varje dag så vaknar du. The blessings from God is waiting on you. Och Guds välsignelser väntar på dig. According to his grace. Enligt hans vägar. Hallelujah. And he giving grace. Och han ger nåd. Because he is what? Faithful. För han är trofast. First John. Första Johannes. Let's see where I have it. First John 1:9 says. Första Johannesbrevet 1:9. If we confess our sins, he is faithful and just, and he will forgive us our sins and purify us from unrighteousness. Om vi bekänner våra synder är han trofast och rättfärdig, så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. He is what? Faithful. Han är trofast. So whatever, så vad än, when we come to him, när vi kommer till honom, are honest to him, förlåt, and are honest to him, när vi ärar honom, honest, när vi är ärliga mot honom, speak out directly from our heart to him, när vi pratar direkt från vårt hjärta till honom, about the circumstances, om vår situation, he is faithful, så är han trofast, and his grace and mercy, it's there, och hans nåd och barmhärtighet är där, because he will cleanse us, och han renar oss. He take away the hindrance in our life. Han tar bort hindren i våra liv. You cannot do it self. Du kan inte göra det själv. He do it. Han gör det. But he says, och han säger, I am faithful. Jag är trofast. I am merciful. Jag är barmhärtig. And I give you grace. Och jag ger dig nåd. After my measure. Enligt mitt mått. Not yours. Inte ditt. Because he knows. För han vet. Your measure of grace. Att ditt mått av nåd. Is so small. Är så litet. That he is no place for his grace there. Och det finns ingen plats för hans nåd där. We think our measure is big. Vi tror att vårt mått är stort. Oh, I'm a very nice person. Jag är en så god person. Oh, I all time doing the best I can do. Jag gör alltid det bästa jag kan. And God look on you. Och Gud ser på dig. Oh. Oj. That measure is too small. Det där är för lite. I cannot put anything in there. Jag kan inte lägga någonting i det lilla måttet. That's true. Det är sant. That's what the Bible says. Så säger Bibeln. When we think highest and smartest, no. Where we think that we are really high and very smart. När vi tänker att vi är riktigt bra och smarta. There's where the stupidness of God start. Då börjar Guds dumhet. You know, he is so much greater. Han är så mycket större. The smallest of God. Det minsta av Gud. Starting. Börjar. Where you are greatest.
där du är som störst. And he can only work through us. Och han kan bara arbeta genom oss. If we get small. Om vi gör oss små. Not boast ourselves. Inte skryter med oss själva. But boast him. Men skryter om honom. That is with a thankful heart. Det är med ett tacksamt hjärta. To boast him. Att skryta om honom. God do that in my life. Gud har gjort det här i mitt liv. My life before. Mitt liv före. I think that was great. Jag tror det var bra. But when God comes. Men när Gud kom. I understand. Så förstod jag. My great life. Att mitt goda liv. Was nothing. Var ingenting. Compared to what he have. I jämförelse med vad han har. And in my smallness. Och i min litenhet. I will be great in him. Så kan jag vara stor i honom. It was Paul says. Paulus säger. In my weakness. I min svaghet. I am strong in him. Är jag stark i honom. Oh, hallelujah. And that start with a thankful heart. Och det börjar med ett tacksamt hjärta. We are thankful. Att vi är tacksamma. And we see his blessings. Och då ser vi hans välsignelser. We see his blessings. Vi ser hans välsignelser. Oh, hallelujah. And Psalm 51 says. Psaltaren 51. Have mercy on me, O God. Var nådig mot mig, O Gud. According to your unfailing love, according to your great compassion, blot out my transgressions. Var mig nådig efter din godhet. Utplåna mina överträdelser efter din stora barmhärtighet. Wow. In him. I honom. We have mercy. Har vi nåd. In him. I honom. We have grace. Har vi barmhärtighet. In him. I honom. You are blessed. Är du välsignad. Halleluja. The blessings is in him. Välsignelserna finns hos honom. Halleluja. And Jesus he teaches his disciples. Och Jesus lärde sina lärjungar. Wherever new place you come to. När ni kommer till ett nytt ställe. Bless that place. Välsigna den platsen. And if they was not worthy the blessings. Om de inte är värdiga välsignelsen. The blessings will come back to you. Så kommer välsignelsen tillbaka till er. Halleluja. And that's you know what God like us to do the same thing that he is doing. Och Gud vill att vi ska göra samma sak som han gör. As his disciples we all time doing the same thing like him. Som hans lärjungar så gör vi alltid samma saker som han. To walk in the footstep of Jesus. Vi går i Jesu fotspår. God blessing us according to his measure. Gud välsignar oss enligt sitt mått. And he told us. Och han sa till oss. Bless anyone. Välsigna någon. Bless them. Välsigna dem. And if they are not worthy, och om de inte är värdiga, the blessing will fall on you. Så kommer välsignelsen att falla på dig. Amen. Hallelujah. So look up what you say. Så se upp för vad du säger. Look after that you blessing. Och se till så att du välsignar. When you come to a new place, när du kommer till en ny plats, bless that place. Välsigna den platsen. Amen. And speak your blessings. Säg ut din välsignelse. Amen. I remember in the house of my grandma and grandfather. Jag kommer ihåg hemma hos min mormor och morfar. They have a sign when you come inside the door. Så hade de en tavla när du kom in. And it's written there. Och där stod. This house.
Det här huset is blessed by the Lord Jesus Christ. Är välsignat av Herren Jesus Kristus. So when you take step in here, så när du kliver in här, you are blessed. Så är du välsignad. Amen. So are you blessed? I like that. Jag tycker om det. Amen. Because you are blessed because you come in here. Du är välsignad för att du kommer in här. We believe that everyone that come in the doorstep here in the church. Och vi tror att alla som kommer innanför dörren här i kyrkan, they are blessed. Är välsignade. Amen. Hallelujah. But not only that. Inte bara det. You are allowed to speak out the blessings too. Och du kan också tala ut välsignelsen. That God bless you. Gud välsigne dig. Amen. Hallelujah. Some countries they all time ending a talk. I vissa länder så slutar de alltid ett tal. With God bless you. Med Gud välsigne dig. Oh, that's good. Det är gott. Hallelujah. When I live in Norway. När jag bodde i Norge. Many people there they all time end the phone call. Där så var det många när de avslutade ett telefonsamtal. They say God bless you. Så sa de Gud välsigne dig. Not only bye bye. Inte bara hej då. They say God bless you. De sa Gud välsigne dig. I like that very much. Och jag tycker mycket om det. And when I come to Sweden. När jag kom till Sverige. I do that. Så gjorde jag det. Because I have learned that in Norway. För jag hade lärt mig det i Norge. And people start to react. Och folk börjar reagera. Why do you say that? Varför säger du så? This is not America. Det här är ju inte USA. And I say, why? What's wrong with that? Och jag sa, vad är det för fel med det? It's a blessing. Det är ju en välsignelse. It's a blessing. Det är en välsignelse. And it's good to receive the blessings. Och det är gott att ta emot välsignelsen. And one time it's only jump out of me. It's the jump out of me when I end a phone call. Och en gång när jag avslutat ett samtal så bara hoppar ut. God bless you. Gud välsigne dig. And that person. Och den andra personen. I know he was a very worldly person. Han var en very worldly, yeah. And don't like anything about God. Nej, han tyckte inte om någonting som hade med Gud att göra. And suddenly, och plötsligt, I end the phone call with him to say God bless you. Plötsligt så råkar jag säga Gud välsigne dig till honom. You only jump out of my mouth. Det bara kom ut ur munnen. It's, you know, sometimes bad words only jump out of your mouth. Ibland så hoppar dåliga ord ut ur din mun. But it's the same situation. You know, blessings jump out of my mouth. Och den här välsignelsen hoppade ut ur min mun. And his response was. Och hans respons var. Oh, thank you. Oh, tack. I was shocked. Och jag var chockad. Because the half of the phone call what he have told me there was a curse. För halva telefonsamtalet det han hade sagt det var liksom förbannelser. Over everything. Över allt. You know the type of people. Du vet såna människor. When you talk with them. När du pratar med dem. But when I told God bless you. Men jag sa Gud välsigne dig. He was like frozen. Och han var blev alldeles stum. And he, oh, thank you. Och sa, oh, tack. Hallelujah. You know, blessings from the Lord. Välsignelser ifrån Herren. They are overflowing. De flödar över. And there is no limit. Och det finns ingen gräns. So don't be afraid to bless people around you. Så var inte rädd för att välsigna folk runt omkring Jesus dig. Says to the disciple, Jesus sa till lärjungarna. The first thing you do. Det första ni gör. The first thing you do. Det första ni gör. Bless that household. Välsigna det hemmet. Or the meaning that you shall stand up there. Det menas inte att vi ska stå där. Oh, and pray a long prayer. Och be en lång bön. No. Nej. You bless the people. Välsigna människorna. Only say, oh God bless you. Säg bara Gud välsigna er. Wonderful to come here in your home. Underbart att komma hem till er. It's not more than that. Det är inte svårare än så.
I remember I come to a house. Jag kom hem till ett hus. It was in my young days when I traveled from place to place and preaching different places. Det var när jag var ung och jag åkte från plats till plats och predikade. And I come to a home. Och jag kom till ett hem. And they invite me. De bjöd in mig. And they have a big table with food. De hade ett stort bord med mat. And I was hungry. Jag var jättehungrig. And I was very tired. Och jättetrött. And they asked me. Och de bad mig. Oh, can you, pastor, please pray for the food. Snälla pastorn, kan du be för maten? And bless us. Och välsigna oss. And I pray a shortly prayer. Och jag bad en kort bön. In faith. I tro. God. Gud. Thank you for this wonderful family. Tack för den här underbara familjen. And for all the wonderful food they have put up here. Och tack för den här underbara maten. Oh, they have made a big effort. De har verkligen ansträngt sig. And I am so thankful to you, God. Och jag tackar dig, Gud. For everyone. För alla. God bless them. Gud välsigna dem. God bless the food. Gud välsigna maten. God bless the cook. Gud välsigna kocken. In the name of Jesus. I Jesu namn. And we sit down and eat. Och vi satt oss ner och åt. I have a good time together. Och vi hade det fint tillsammans. And after a time. Efter en stund. After I traveled to different places. Jag åkte runt till olika ställen. And I come back to this city. Och jag kom tillbaka till den här staden. And I meet the oldest son of this family. Och jag mötte den äldste sonen i den här familjen. And he says we have some pastors and different preachers visiting us. Och han sa det har varit några pastorer och predikanter här och besökt oss. And because my parents love to invite them. För mina föräldrar älskar att bjuda in dem. And give the best they have. Och ge det bästa de har. To bless them. För att välsigna dem. And our family have been so blessed. Och vår familj har blivit så välsignad. And we are so thankful for God. Och vi är så tacksamma till Gud. For what we can do. För det vi kan göra. But every time. Men varje gång. I'm a little worried. Så är jag lite orolig. Now is a new preacher here. Nu kommer det en ny predikant. And now he will pray 45 minutes. Och nu ska han be 45 minuter. And the food will be cold. Och maten blir kall. Before we can eat. Innan vi kan äta. And there you come. Och så kommer du. And you, I think you pray 50 seconds. Och jag tror du bad i 50 sekunder. And I feel so blessed. Och jag kände mig så välsignad. And we could eat. Och vi kunde äta. When the food was still warm. Men när maten var varm. Halleluja. So do you don't need to make it complicated. Så du behöver inte komplicera det. You only make people tired. Du bara tröttar ut människor. Of course, sometimes it's right to pray in 45 minutes. Såklart ibland är det rätt att be i 45 minuter. But do it on the right location. Men du ska göra det på rätt plats. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. I can pray more than 45 minutes. Jag kan be i mer än 45 minuter. If it's necessary. Om det behövs. Amen. But I know a prayer on 50 second in faith and with blessings is powerful. Men jag vet att en 50 sekunder lång bön med välsignelser och i tro, den är mäktig. Amen. Because sometimes you don't get more than that to pray. För ibland så har du inte längre tid på dig att be. Hallelujah. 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 Amen. Share your blessings. Så dela med dig av dina välsignelser. Hallelujah. Oh, hallelujah. And Jacob, James, he talked a lot about this. Jakob pratar mycket om det här. In the second chapter. I Jakobsbrevet. That you and me shall act. Kapitel 2. Att du och jag ska handla. In according to
what we are. I enlighet med det som vi är. And what we have in Christ. Och vad vi har i Kristus. Isn't that wonderful? Är det inte underbart? What you have been given. Det som du har blivit given. Walk and act in that. Du kan gå och handla i det. Paul, he says. Paulus säger. Give. Ge. What you have been given. Det som du har fått. That you have. Det som du har. Not what you not have. Inte av det som du inte har. But what you have. Men det som du har. That you have received. Det som du har tagit emot. Give of that. Ge av det. The gift that the God have planted in your heart. Och den gåvan som Gud har lagt i ditt hjärta. Give of that. Ge av den. It can sometimes be, look simple. Det kanske ser enkelt ut. Only to help with small things in the church. Kanske bara hjälpa till med små saker i kyrkan. But you know everything. Men allt. In the eyes of God. I Guds ögon. Is important. Är viktigt. We as a human being. Vi som människor. We counting. Vi räknar. What is most important. Och vi ser vad som är mest viktigt. And Jesus says. Och Jesus säger. The most important. Det viktigaste. Is the one is serving. Är den som tjänar. In people's eyes. I människors ögon. Can it look very important to stand in the pulpit? Så kan det se väldigt viktigt ut att stå i talarstolen. And preach the word. Och predika ordet. But in God's eyes, men i Guds ögon, is the sound man the most important? Så är den som sköter ljudet den viktigaste. Why? Varför det? Because without him, för utan honom, you cannot hear what the preacher say. Så kan du inte höra vad predikanten säger. He can stand up here. Han kan stå här uppe. And you will see his mouth. Och du ser hans mun. But the sound man. Men ljudteknikern. Make that mouth. Gör så att den munnen. Can sound all the way out to you. Kan höras ända fram till dig. Ooh. That's the way God sees it. Det är så Gud ser det. Hallelujah. Amen. Many things going on. Det är så mycket som händer. And need to be done around. Det är så mycket som behövs göras. That you not see on the stage. Som du inte ser här framme. That is so important. Men som är så viktigt. I was helping with a local TV station in Helsingør in Denmark. Jag hjälpte till på en TV-station i Helsingør. And they come different person there. Det kom olika folk dit. And they say they have a great gift from God. De sa och jag har en stor gåva från Gud. And we will doing TV programs. Vi ska göra TV-program. And I told them, yeah, that's nice. Och jag sa, ja, det är jättebra. Come here and share your testimony. Kom och berätta ditt vittnesbörd. And some of them they like to have their own TV program. Vissa de ville ha sitt eget TV-program. And I explained for them. Och jag förklarade för dem. If you're doing your own TV program. Om du gör ditt eget TV-program. You need to work 95% behind the camera. Så måste du arbeta 95% bakom kameran. And only 5% in the front of the camera. Och bara 5% framför kameran. And most of them. Och de flesta. Say only, oh, okay, thank you. Så bara, okay, tack. And I don't saw them more. Och så såg jag inte dem igen. But some think. Och några tycker. The fame. Att berömmelse. Is the success. Är framgång. But in the kingdom of God, men i Guds rike, the one that serve, så är tjänaren, the one is successful, den som är har framgång. That's the same thing with the blessings of God. Det är samma sak med Guds välsignelser. It's after his measure. Det är enligt hans mått. Hallelujah.
Halleluja. God, he loves to turn it around. Gud vänder på saker och ting. God knows. Och Gud vet. What is most important? Vad som är viktigast. And he give his blessing to that. Och han välsignar det. Halleluja. And I all time in my life. Och alltid i mitt liv. Love to help. Så älskar jag att hjälpa. When I see a need, när jag ser ett behov, I like to do something. Så vill jag göra någonting. Because I know, för jag vet, that's what's important in the eyes of God. Att det är det som är viktigt i Guds ögon. Because Jesus, för Jesus, he was not walking from stage to stage. Han gick inte från scen till scen. He walked from house to house. Han gick från hus till hus. He cared families. Han brydde sig om familjer. He cared a person. Han brydde sig om en person. And he was not only helping person with a high position. Och han hjälpte inte bara de som hade en hög position. No, he liked to love to go to the one that was in the lowest position. Nej, han älskade att gå till dem som var längst ner. To help them. För att hjälpa dem. And to lift them up. Och lyfta upp dem. Oh, halleluja. Halleluja. That's what God is doing. Det är det som Gud gör. He take. Han tar. That looks nothing in this world. Det som inte är någonting värt i denna världen. And make something out of that. Och gör någonting av det. You know when he make us, när han skapade oss, he take the mud, så tog han lera, and create us, och skapade oss. Mud, lera, is nothing, det är ingenting. Out of nothing, från ingenting, he do something, så gjorde han någonting. Jesus was not sent, var inte utsänd, to a great castle, till ett stort slott. They sent him to a small place. Han blev utsänd till ett litet ställe, with ordinary people, med vanliga människor. And Jesus continues to serve ordinary people. Och Jesus fortsatte att tjäna vanliga människor. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Prisa Herren. Hallelujah. Are you still blessed? Är ni välsignade? Hallelujah. You're awake too. Och ni vaknar också. Hallelujah. So So he says in Proverbs chapter 16 and verse 6. Han säger i Ordspråksboken 16:6. Through love and faithfulness sin is atoned, for through the fear of the Lord the man avoids evil. Genom barmhärtighet och trofasthet försonas missgärning, och genom Herrens fruktan undflyr man det onda. Amen. So when we walk with him, så när vi går med honom, and do like him, och gör som honom, we get away from the evil. Så kommer vi undan ondskan. And we are under his blessings. Och vi är under hans välsignelse. Wow. And in Luke Jesus says to his disciple, Luke 6. Och i Lukas 16 så säger Jesus Jesus till sina lärjungar. Be merciful. Var barmhärtiga. Just as your father is merciful. Precis som er fader är barmhärtig. Like him. Som han. Take him as an example. Ta honom som exempel. And be the same. Och var likadan. Hallelujah. Paulus says be imitator of God. Paulus säger imitera Gud. Imitator of God. Imitera Gud. Like Jesus. Som Jesus. I only do. Jag gör bara.
What the Father shows me. Det som Fadern visar mig. What the Father says to me. Det som Fadern säger till mig. Oh. Imitate. Imitera. We read about Jesus. När vi läser om Jesus. We see the fullness of God in the action of Jesus. Så ser vi Guds fullhet i aktion. And that is only mercy. Och det är bara barmhärtighet. It's only grace. Nåd. In every situation. I varje situation. From the beginning. Från början. At the ministry of Jesus. I Jesu tjänst. To the end of his ministry. Till slutet av hans tjänst. Only mercy. Endast barmhärtighet. And grace. Och nåd. You see it all the way. Vi ser det hela vägen. It's powerful. Det är kraftfullt. It's so powerful. Det är så kraftfullt. And we are called to the same type of life. Och vi kallar det till ett likadant liv. So open up your life for his blessings. Så öppna upp ditt liv för hans välsignelser. Open it up. Öppna upp. We are thankful heart. Med ett tacksamt hjärta. And longing to live close to him. Och längta efter att leva nära honom. For there is his blessings. För där finns hans välsignelser. And there is the mercy. Och där finns barmhärtigheten. In your life. I ditt liv. To your in every situation in your life. I varje situation i ditt liv. And for you to give to somebody else. Och för dig att ge till någon annan. The mercy you have received, nåden som du har fått, that can you give to somebody else. Den kan du ge till någon annan. You can share that with people around you. Du kan dela det med folk runt omkring dig. What you have get, det som du har fått, give it. Ge det vidare. Give it. Ge det. Amen. No one tells you to give something more than that. Det är ingen som ber dig att ge någonting mer än det. Only what he have give you. Endast det som han har givit dig. Walk in his mercy. Gå i hans barmhärtighet. And move in it. Rör dig i den. Every area in your life. I varje situation, varje område i ditt liv. It's not easy all the time. Det är inte alltid lätt. But do your best. Men gör det bästa du kan. Amen. That's the important thing. Det är det viktiga. And keep close to his word. Och håll dig nära hans ord. And his will. Hans vilja. You found in his word. Som du hittar i hans ord. Amen. Halleluja. Halleluja. Oh, thank you Lord Jesus. Tack Herre Jesus. For everyone that follow here us today. För alla som följer oss här idag. Oh, thank you Jesus. Tack Jesus. For your blessings over our life. För dina välsignelser i våra liv. And thank you for your mercy and grace. Tack för din barmhärtighet och nåd. That your grace is working powerful in our life. Att din nåd verkar kraftfullt i våra liv. According to your measure. Enligt ditt mått. Not our measure. Inte vårt mått. But your measure, God. Enligt ditt mått, Gud. That your grace. Att din nåd. Work. Verkar. Through our life. Genom våra liv. According to your measure. Enligt ditt mått. With blessing and another blessings. Med välsignelse efter välsignelse. In the name of Jesus Christ. I Jesu Kristi namn. In the name of Jesus Christ. I Jesu Kristi namn. In the Father. I Faderns. In the Son. Sonens. And the Holy Spirit. Och den helige Andes namn. Amen. Amen. Amen.